Angelica och Niklas här ifrån Xboxflickan och Nicke. Tja. Vi sitter här och tänkte dela med oss av vår topp 5-lista över de absolut bästa spelen som har släppts under år 2010. Mm. Vi sitter här lite julmysigt, eftersom det är julafton idag. Mm. Och julafton är alltid trevligt, för det händer ju faktiskt bara en gång om året. Precis. Så är det. Mm. Men du, ska vi gå pang på rödbetan och bara... det folk vi ser helt enkelt. Ja. Mm. Vi börjar bakifrån tycker jag, med årets femte bästa spel. Och vi... den här listan är en slags lista som vi har satt ihop tillsammans. Så vi har bråkat lite. Ja, så vi har och hållit helt lite varandra. Slagsmål, ja. Och sånt där. Men det är en lista som vi har tillsammans. Ja, vi hyfsat det är inte helt 100% personliga, men... det är alltså våran, vad kan man säga, våran bloggs topp 5-sida. Precis. Och vi har utgått ifrån vad vi har spelat i år egentligen. Och till absolut, det är ju jättemycket spel vi har missat faktiskt. Men det är ju ingen som har spelat alla spel som släpps på ett år. Nej, precis. Så. Men vi har tänkt alla format och hej och hå och så. Bara spelet har släppts i år. Så. Nu börjar vi. Nummer 5! Femte plats. Bra. Då hittar vi A Psychological Action Thriller, Alan Wake. Ja, det var ju helt fantastiskt spännande, tyckte jag. Jag tyckte att det var en helt underbar story som verkligen drev en till att spela vidare. Mm. Och du... just atmosfär och stämning och sånt där. Och just, det var väldigt snyggt gjort i mörker, eller man ska säga. Ja, jag gillade fienderna och hur man slogs och allting. Jag gillar det skarpt. Och sen så, vi pratade lite om karaktärerna förut. Ja, det är ju karaktärerna är ju väldigt, väldigt välgjorda i det här spelet, känns som faktiskt. Mm. Och vi tänkte också, för varje spel så tänkte vi dra ett favorite moment. Mm. Eller vad säger man, ett favoritögonblick i varje spel. Och det här spelet... i Alan Wake så sa vi att det är alltså en Alans... manager Barry springer runt med som ser ut som en jävla julgran ungefär för att undvika de här skuggorna. Han har ju klätt in sig i... ja, han har klätt in sig i någon sån här julgransbelysning eller någonting. Och det ser fantastiskt underbart ut helt enkelt. Så det är vårt moment för det här spelet. Mm. Ska vi gå vidare? Ja, precis. Spela det här. Sjukt bra. Ja, spela Alan Wake för det är grymt. Ja, precis. Fjärde plats. Där hittar vi en uppföljare. Bioshock 2, och jag var en av dem som längtade något fantastiskt mycket efter att få återvända till Rapture. Och det visade sig vara en helt fantastisk upplevelse när vi väl kom dit. Jag gillade även multiplayer-delen, som jag tyckte att den var rolig. Alla är inte helt Den höll ju en stund i alla fall. Kanske ingenting man sitter med hela året liksom, som många sitter med Battlefield. Men jag tyckte att det var kul, jag gillade ändå. Mm. Och vad som är jävligt bra med det här är att dels är det en helt fantastisk atmosfär. Rapture är ett underbart ställe att vara på. Det är så snyggt och det är så välgjort. Och även fienderna känns intressanta. Och ja, det är ju jäkligt spännande att få spela som en Big Daddy också. Ja, när jag fick reda på att man skulle spela som en Big Daddy, då var liksom... fast det kunde bli jättedåligt. Ja, men sen när man väl fick spela som den här Big Daddy, så visade det sig att det var en så här typ väldigt tidig modell av Big Daddy som var ganska rostig och nedklankad, eller vad man ska säga. Ja. Så att han var ju inte så himla stark och overpowered, utan han var ju, kändes som en vanlig människa ungefär. Mm. Men helt klart att ha den här borren på vänster hand, det var riktigt härligt. Och sen så, jag måste ju skämmas när jag säger att jag inte har spelat DLC:n som har kommit till det här, som heter Minervas Den. Mm, nej, det har inte jag heller. Den ska ju vara riktigt bra, så att jag får nog hem och spela, tror jag. Vårt favoritögonblick i Bioshock 2, det är när man får styra en Little Sister. Det var jäkligt häftigt. Vi kanske inte ska berätta för mycket om det. Men måste vara lite försiktig med spoilers. Men att se världen genom en Little Sisters ögon, det var en upplevelse tyckte jag. Mm. Mm. Då så, vad har vi på tredje plats? Vi går vidare till tredje plats. Mm. Det är Dead Rising 2. Det är väl kanske jag som har promotat det här lite mer än vad Angelica har gjort, men du har i alla fall spelat det, du spelar igenom det med mig. Vi spelar igenom det ihop. Yes. Och
Jag har nog inte haft så här rent ut sagt roligt när jag har spelat spel. För det är fruktansvärt kul att bara spela spelet. Även om det har ju sina små brister och sånt där. Det är ju inte ett perfekt spel, men det är så förbannat roligt med zombies. Man får inte ta det seriöst, för att det är ju ganska oseriöst liksom. Mm. Alltså, det är ju kul. Det är ju ett kul spel. Precis. Liksom. Det är ju liksom ingen Stephen King story. Det kan man ju inte förvänta sig direkt. Men, men det är ju väldigt roligt att döda zombies. Och jag har aldrig varit med om ett spel där det finns så mycket zombies och så många sätt att ha ihjäl dem på. Det är ju liksom, det är ju det som är tjusningen, och det är ju egentligen det bygger på, att man måste ju verkligen gilla zombies och för att gilla spelet. Men det är kul att bygga vapen. Absolut. Speciellt boxningshandske och kniv, det är min favorit. Ja. Lilla Wolverine brukar jag kalla honom. Men du, har vi någon favoritögonblick för det här? Bra fråga, men... jag glömde ju säga online. Finns ju lite med det här också, men det är lite skitsamma. Nej. Det är som zombifierade gladiatorerna online. Ja, just online. Det. Men det var inte så kul. Jag fick så mycket stryk. Det var då, det gick dåligt. Mm. Men man kan spela online om man vill. Ja. Egentligen så faller ju det lite på att man inte kan spela local på... Ja, det är lite synd. Då hade man kunnat spela det local så hade det varit mycket mer värt. Mm, det känns inte så roligt att spela online. Ja. Liksom. Ja, men skit i det nu. Favorite moment. Vad har vi för favorite moment i det här? Jag har nog inget speciellt favorite moment här, utan det händer så jäkla mycket hela tiden. Liksom. Jag har ett vapen som jag gillar i det här. Och det är när man bygger upp en rullstol. Man bygger upp en rullstol med ett batteri och ett automatvapen, och då får man någonting som heter blitzkrieg. Blitzkrieg, ja. Som man sätter sig i och åker runt och skjuter. Ja, man skulle kunna säga att det är en permobil utrustad för krig. Precis, den är rolig. Och så har vi med kökskniven att psykodjuret kom när man högg lite för mycket. Mm. Ja, det är otroligt. Skit i det. Ja, jag tror vi är dags för nästa spel, va? Det är bara tredje platsen. Ja, andra platsen. Red Dead Redemption seglar in på en andra plats för att det är ett välförtjänt. Ja, absolut. Alltså, det här är ju en öppen värld som är helt fantastiskt välgjord. Alltså, rida runt i den här vilda västernvärlden är ju ett nöje alltid. Jag kan ju säga så att det här är utan tvekan det absolut bästa open world sandbox spel jag har spelat. Ja, det är ett välpolerat GTA i vilda västern liksom. Det här är verkligen ett sånt spel, så det var verkligen roligt att ta 100% i det hela tiden. Och sen måste man, det här får ganska mycket bonuspengar just också, för att det har ett roligt online-läge där man i princip rider runt i samma värld men gör det tillsammans med andra spelare, och så finns det, man kan det köra lite deathmatch och ja, det var ju lite intressant nytt grepp på hur man spelar multiplayer. Mm. I den här free roam-världen. Något som jag gillar jättemycket med det här är att det har kommit en hel del nedlagbara paket. Bland annat ett zombie-paket. Mm, som vi inte har hunnit med tyvärr. Nej, jag har kikat lite grann på det och provat lite. Men det är häftigt. Det jag sett. Men däremot så ett av de tidiga som kom. Där man kunde köra uppdrag tillsammans upp till 4 personer. Och då fick man välja olika roller som man tog. Så kanske en var gunslinger och en var lite mer närstridsfokuserad och så vidare. Så kunde det vara eskortuppdrag eller man ska ta byar eller vad man nu ska göra. Och sen när man har kört igenom den en gång, då låste man upp dem på en svårare svårighetsgrad. Och den här andra svårighetsgraden är fantastiskt rolig. Men alla måste liksom vara på topp och veta sin grej och göra det perfekt för att det ska funka. Och då blev Red Dead Redemption riktigt, riktigt roligt, när man var tvungen att verkligen anstränga sig för att greja det i multiplayer. Så att det tyckte jag var grymt med det här. Och, favorite moment? Ja, precis. Har vi något favorite moment? Ja, du pratar om slutet. Ja, jag säger att slutet är ju ett slags favorite moment, men det är... Men det är ju tråkigt att säga det, för man får inte säga någonting om sånt där. Men ni som har spelat det, ni vet hur fantastiskt slutet är. Och ni som inte har spelat det, ni borde spela det. Men annars kan jag säga att alla så här Stranger Missions är fruktansvärt bra gjorda också. Ja, det är roliga sidouppdrag, verkligen. Och att de har lagt ner så mycket tid på liksom röstskådespeleriet och alla animationer och sånt. I sånt som kanske säkert 75% av de som spelar spelet missar. Liksom.
Jag måste säga också att jag gillar att det är så skitigt. Alltså att folk är skitiga och folk har liksom skägg och... Ja, folk var skitiga på ja, men precis. Det är så här, alla, alltså tjejerna går inte runt i högklackat och kortkort liksom, utan de har riktiga kläder på sig och det känns realistiskt och... Ja, men det är skönt att det är lite... Det är skitigt precis. Liksom. Det är ju verkligen en västernmiljö liksom, spot on. Mm. Red Dead Redemption. Det finns ju till PS3 också. Visst är det? Ja, det gör det. Jajamän. Ingen mer. Inget mer? Nej, okej. Nej, vad skulle jag annars finna till? Det var bra. PC, men det finns det inte. Nej, okej. Men det finns i alla fall till lite annat också. Mm. Men vi har väl med spelat på 360 eftersom vi spelat tillsammans. Mm. Ja, och nu har vi bara första platsen kvar. Mm. Vad kan det vara? Det är ingen som vet. Vad kan det vara? Ja, det var väl kanske inte helt oväntat att vi skulle tycka att Mass Effect 2 var det absolut bästa spelet i år. Jag sa faktiskt det redan när det här kom. Mm. Jag och Oscar, vi satt och spelade tillsammans på varsin TV, varsitt Mass Effect 2. Och så tittade Oscar på mig och sa, det här är det bästa jag har spelat. Och så sa jag, ja. Och vi kommer aldrig mer spela något bra igen. Och sen sitter han med så här, fast sen släpps ju Mass Effect 3. Mm, det är ju sant. Så det är ju så. Men, ja. Vi har redan tjatat jättemycket om det här. Så om ni inte har fattat vid det här laget att vi ska spela det, då är er det fel på och inte oss. Det är så sjukt genomarbetat liksom. Ja. Allting känns så... Som att de har lagt ner så otroligt mycket tid på det bara. Ja, och det här är, jag gillade inte ens rymden så supermycket förut, men nu är jag lite sci-fi-nörd som verkligen trivs. Nu har det gått att hyta alla Star Trek-serier som finns. Jag fick faktiskt Battlestar Galactica på Blu-ray. Alla avsnitt av min Sambor i julklapp. Så att nu är jag rymdnörd på riktigt. Nej, men precis, det här är bra på alla sätt och vis nästan. Och det är, jag håller ju Shepard som en favoritkaraktär dessutom i kvinnlig form. Det är kul strider, det är bra. Jag gillar dialogsystemet, det är jävligt bra dialog och verkligen roliga sidor. En sak som jag tycker verkligen, om man jämför med typ Dragon Age, är ju att när man väljer ett dialogval, då så säger ju inte de... Nej. Karaktären säger ju inte det man har valt liksom. Här har ju Shepard en röst. Och det tillför så otroligt mycket. För att Shepard känns så mycket mer levande. Men du liksom spelar manlig Shepard, eller hur? Nej, inte i det här. Men jag har ju spelat manlig Shepard ettan. Jag har gjort flera gånger. Jag tycker kvinnliga är ju typ så här mycket bättre. Jag valde en kvinnlig Shepard när jag körde genom Mass Effect 2. Men nästa gång jag spelar ska jag köra som manlig, tänker jag. Kul. Ja, nej, men jag vet inte mycket mer det finns att säga. Favorite moment. Vad har vi för favorite moment i Mass Effect 2? Jag skulle lite vilja säga när Mordin sjunger, han doktorn. Mm. Han är helt fantastisk, men det tänker jag nog inte göra. Jag tycker att innan sista uppdraget så håller Shepard ett pep talk som är, ja, alltså det är lite så klyschigt och lite corny också, men jag tycker att det är helt fantastiskt. Jag satt med gåshud över hela armarna och bara myste. Sen hela slutet verkligen. Är också, hela sista missionen är ju verkligen, jag tycker att den är jättestark, jag tycker att det är sjukt bra upplagt och ja. Mm. Det får nog vara min favorite moment, det där pep-talket, tror jag. För då fattar man verkligen så att nu gäller det, nu är det. Ja. Jag vet inte mitt favorite moment direkt, men just det här med att de har lyckats göra så mycket aliens och sånt där som ser så otroligt bra ut och har såna roliga personligheter och sånt. För det känns på något sätt som att man behöver mer fantasi för att komma fram till en sån alien än att göra en människa. Absolut. Mm. Ja, det är en väldigt fin och intressant värld att vara i. Första plats, Mass Effect 2 alltså. Mm. Vi har även valt varsin bubblare. Som vi fick bråka som inte fick plats på listorna. Och där blev minneskortet fullt, men nu har vi tömt lite så att vi hinner spela in lite till. Ja. Min bubblare i alla fall fick bli Demon's Souls, som Niklas inte har spelat. Nej, jag har inte hunnit. Men det här är, för det första så är det svinsvårt, vilket jag tycker är jätteroligt. För att man känner sig så duktig när man väl klarar någonting. Och sen så har det ett väldigt intressant grepp på hur man spelar multiplayer, eftersom man inte kan välja vem man ska spela med, utan man, alla världar är sammanflätade på ett sätt. Så att man kan lägga ut ledtrådar och meddelanden och hjälpa varandra och sådär. Eller skälpa, om man vill det. Men där är min bubblare. Jättebra spel, PS3. Mm.
Och jag har valt Call of Duty Black Ops som bubblare. Det var för att jag fastnade lite för multiplayer där ett par veckor och ja, det går in. Shit, ett rådjur där ute. Det är verkligen ett rådjur precis utanför okay. där. Oj, vad häftigt. Men i alla fall... Du kanske borde önska att det är ett större minneskort i julklapp. Jag borde kanske ha gjort det. Jo, angående Black Ops. Varför det inte hamnar så himla högt på min lista i år, det är väl kanske för att singleplayer-kampanjen kändes liksom... Det är ingenting nytt. Vi har gjort det här flera gånger förut. Och egentligen är det ju samma sak med multiplayer, bara det är fortfarande förbannat roligt. Ja, men skitsamma. Black Ops. Hur som helst, ska vi önska en god jul? Ja, vi gör det. Ja, det är klart vi önskar en god jul. God jul på er! God jul allihopa! Vi ses i bloggen framöver. Fortsätt till gärna läsa bloggen. Våra fem toppspel. Ha det så bra! Ha det så bra! Vi ska gå och se lite Family Guy. Hej! God jul tills nästa år. Ja, det är bra. Ja, man kan väl säga god jul fortfarande på juldagen. Ja, det kan man kanske göra. Hej, det här är... Ciao. Okej. Hej, det här är Angelica och Niklas från Xbox-flickan och Nicke. Nu får du säga hej. Hej.